tio i ett linjärt ekonsystem har de två ekohonerna olika k-värde men samma n-värde. Vilken lösning har ekohonsystemet? Jag ska ta fram GeoGebra. Och vi låtsas att vi har den punkten som m. Och vi har den där som är k. Och vi tar en till. Det är samma m-värde. Och där är k-värde. Så det är två olika k-värde. Men samma m. Och lösningen på den här som ni ser här nu, är hela tiden x är 0 och m är och y är 3. Så den som ni har sett, den hoppas jag att jag kommer att kunna skriva. Okay. Så den lösningen är, och det är jättebra, 0 och 3. Så. Det betyder det att hela tiden alla dessa, det spelar ingen roll vad det är m, så x är hela tiden 0. Och y, det beror på m då. Om det är 3, då är det 3. När det är 2, då är det 2. Minus 3, så är det minus 3, minus 20, det blir minus 20. Men x är hela tiden 0.